Jag skulle vilja hälsa er hjärtligt välkomna hit till den här frågestunden av vår kulturminister Alice Bah Kuhnke. Välkommen hit. Tack. Vi är alltså Riksförbundet Sveriges museer. Jag heter Maria Jansén och jag är ordförande. Och sen har vi också med oss Mats Persson som är generalsekreterare i förbundet. Vi är jätteglada att vi får hela den här timmen och nu ska vi passa på och ställa alla frågor som vi funderat på sen valet. Oj. Hjälp. Men jag tänkte det är bra att ni som här vet lite vad är Riksförbundet Sveriges museer, Mats? Mm. Vi är ju en intresseorganisation, en branschorganisation för de svenska museerna. Bättre för mig? Ja. Jag vet verkligen vad det är. Hur många medlemmar har vi? Ja, det är så. Vi har ungefär 220 medlemmar. Runt om i landet. Och museerna är ju en stark aktör i det svenska samhället. Och det är lite det vi spinner på i vårt tema och den diskussion vi kommer ha idag. Det är 18 miljoner besök varje år på de svenska museerna. Vi ökar starkt. Vi gjorde en SIFO i våras som visade att 55% av svenskarna har gjort minst ett museibesök det senaste året. Minst ett. Och då är inte barnen medräknade. Så i ett perspektiv, inte minst ett Europaperspektiv, man gjorde en undersökning från Europakommissionen för några år sedan där man tittade på kulturvanorna runt om i hela Europa, alla medlemsländer. Och då var måttet om man gick på museum eller galleri, då hade vi 76% av svenskarna som har gjort minst ett galleri eller museibesök. Och de här tre siffrorna tycker jag ändå visar vilken impact som museerna faktiskt har. Och det pockar ju på i ansvar också. Det är lite det vi tänker resonera kring, eller hur Maria? Det stämmer bra det. Och det är ju också så att vi har ju tagit fram ett framtidsdokument här som presenterades från Riksförbundet i april i år. Och för er som inte har det vill jag bara säga att vi har en kartong med oss någonstans. Mats, eller har du dem inne i fickan? De ligger där borta på bordet. De ligger där borta på bordet för er som vill hämta. Och i det här dokumentet som har arbetats fram tillsammans med medlemsmuseerna i museibranschen så tar vi fram 16 stycken utvecklingsfrågor som vi tror är viktiga för framtidens museer. Vi kommer särskilt att jobba med frågor om mångfald till exempel som vi pratat om tidigare idag. Skolan ser vi som en viktig fråga och inte minst demokratifrågan. Och vi kommer att beröra de frågorna här idag. Vad säger du, Mats? Ska vi kicka igång? Ja, nu kickar vi igång. Jag vet ju att du är en rätt flittig museibesökare. Men om du drar dig till minnes då, vad är det som har berört mest, som har gjort mest intryck på dig? Någonsin? Genom livet. Genom livet. Fast på museum. Ja, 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 jo, nej, jag menar det. Men oj. Det är ju jättebra. Det är bra att vi har en timme på oss. Det starkaste intrycket någonsin i Sverige. Alltså jag går ju på museum i hela världen. Det starkaste. Det är ju så olika. Alltså, ni ser på människor som älskar museum. Jag älskar allt från själva atmosfären. Jag älskar att få till mig kunskap på de här olika kreativa sätten. Jag älskar vår historia, jag älskar liksom när museum, det kommer vi komma in på sen också, sätta oss i ett sammanhang här och nu. Så det är så, många olika, men jag kanske tar då pekar jag ut, ni är ju här, ska jag välja något, det kanske är så att jag inte ska ta något svenskt. Det kanske är så. Det kanske är så någon sitter någon från partiet eller pressen, bara så här, det vore nog bra att du nästa gång inte pekar ut någon. Jag kan säga, nej, jag gör så. Alla svenska museer är fantastiska. De har gett mig stora, djupa intryck. Så jag väljer ett från något annat land. Ett land som jag besöker mycket är ju Tyskland. Ja. Alltså, nu under de senaste 9 månaderna har det inte blivit så mycket. Men för vi har släkt där. Min man är halvtysk. Så jag tar Deutsche Historische Museum. Ah, har ni varit där? Japp. Ja, men det är ju helt fantastiskt. Hela Tysklands historia, man bara går genom rum. Det bästa är man måste lämna, man får inte låsa in sina barn i sådana här skåp, men det får man inte.
Det vore ju väldigt dumt. Men däremot är det bra om man har någon som kan ta hand om ungarna, så man får gå där helst i flera dagar. Jag har varit där, en gång var jag där liksom i 2 dagar i sträck. Jag kommer alltid tillbaka, hitta alltid något nytt. Något nytt att fördjupa sig, ställa frågor om, få en större förståelse om det här jätteland. Och inte bara om Tysklands historia, om Europas historia, vår historia. Och bara när man går in liksom i tiden för första världskriget eller andra världskriget, man ryser och man ser små saker som, ja, det är bara ett, eller jag kan ta till Frankrike, ett amerikanskt museum i Frankrike. Ja. Ni vet, har ni varit vid landstigningen i Normandie? Ja. Där finns ett av amerikanska statens museum. De har ju museum runt om i världen. Och det är ju den pedagogiken som de har använt genom att använda då, först ser man historiska filmer och det är ljud, du vet när generalerna gav order och så vidare. Vad hände egentligen där vid Normandie? Sen kanske det ligger en liten, ni måste åka dit, jag ger det inte rättvisa, men åk dit. Så kanske det ligger en liten ask som är en liten förbandslåda. Då så berättar de historien, den här förbandslådan hade den här soldaten med sig. Och så får man han heter Brian, han kom från Austin. När han var 17 år så försökte han ta värvning. Och så berättar de hela hans historia och vad som hände sen och så vidare. Ja, men den är också. Det finns så många, jag kan ta hela världen. Alltså, jag bara säger hur jag gör. gjorde i alla fall fram till för 10 månader sedan. Sen har ju mina vistelser varit mycket. Jag har ju varit i världen, men jag har fått se alldeles. Jag sitter i konferensrum och diskuterar väldigt mycket. Det är ju lite. Det kommer sen om 4-3 år. Då får jag, eller 8 är det någon gång. Men i alla fall, jag är så, när jag reser med min familj, då prickar jag alltid in. Jag har en, om jag ska berätta, ja men det är lika bra. Jag har ju den här, jag är väldigt intresserad av krigshistoria. Jaha. Du visste inte, jag tycker att jag har berättat det för alla. Så jag besöker platser där det varit slag, både i Sverige. Det är så, vi hade aldrig råd att resa utomlands, men jag har varit i vårt vackra land från norr till söder. Och också så gjorde vi ofta så här att min mamma är lärare, så hon vill ofta att berätta vad som har hänt just där. Då blir det att vi åkte på besök också, inte bara där det har skett slag, men också andra intressanta historiska platser för att lära oss om kulturarv och vem är jag och vilka är vi. Men det intresset väcktes då som barn och sen har jag tagit hand om det på egen hand. Vilket gör att jag har en liten udda vänkrets av äldre herrar, mycket äldre herrar och jag. De tycker om att jag är med i den lilla klubben. De består av väldigt intressanta personer, allt från gamla stinsar till militärer, mycket militärer är det. Så besöker vi lite platser runt om i Sverige och Europa och tittar på detta. Och då gör jag ofta så att jag lurar min familj, för de delar inte mitt intresse. Det är ju jättekonstigt. Så jag säger så här, titta här finns en intressant lekpark eller någonting. Och så råkar det bara ligga då ett slagfält precis bredvid som kanske nu är något helt annat. Så får jag åka dit och säga, nu gör du det här med barnen här dagen, så tar vi varannan dag och då försvinner jag med några män. Äldre herrar. Ja, det är sånt. Så om det är någon annan sån fantast får ni gärna prata med mig. För jag, om 3 år eller 8 år är jag där igen. Och ska, eller hur lång tid det nu tar. Ja. Men om jag tänker så här då, alltså att vi tar det efter. Ja, vi har bara. Nu är det ju så här, om vi ska liksom gå tillbaka till det som har hänt med de här senaste 9 månaderna som du refererar till, så fick du ett helt nytt departement. Vi som jobbar med museifrågor har ju ett sätt att arbeta med demokratifrågor, och jag hörde dig på vårt vårmöte här i april där du gick, som jag uppfattade, blev väldigt positiv över kombinationen museer och demokrati. Jag skulle vilja veta, vad har du för vision med kombon demokrati och kultur? Ja, och det är ju inte bara min vision, utan det är ju mycket både mitt partis men också då regeringens. Vi gjorde ju förhandlingar mellan våra partier. Partistyrelsen noterade nu vad jag säger. Förhandlingar, hur ska posterna fördelas? Och då var det ju viktigt för oss och för statsministern att vi gjorde ett kultur- och demokratidepartement. Så det departementet som tidigare då, det heter fortfarande officiellt kulturdepartementet, men det bestod av 75 tjänstemän, idag är vi 120. Därför att mina politiska ansvarsområde består av 2,5, nästan 3 tidigare minister. Jag har ju Lena Adelsohn Liljeroth, jag har Birgitta Olsson och del av Erik Ullenhag. Så jag behöver ju jag har att göra de här åren. Men det är med massa kompetenser och fantastiska, duktiga människor. Men det var viktigt, alltså kultur och demokrati.
är två sidor på samma mynt. Det är varandras förutsättningar. Och det här är en allvarlig sak som jag sett en stor heder i att också få arbeta med. Det är bara en stark demokrati som mäktar med fri konst, fri kultur. Det är bara en stark demokrati som klarar av tydliga, kanske upprörande åsiktsyttringar. Och det är ju någonting som hotar Sverige idag. Det går, man kan, om man läser olika lokaltidningar, vilket jag då har också gör som en del av mitt arbete idag, så är det inte allt för sällan som det pågår debatter och diskussioner runt om i vårt land kring något konstverk som människor är oerhört upprörda över och begär att kommunstyrelsen ska ta bort från torget. Och allt för sällan så ser jag, men vilket jag också gör ibland, kommunstyrelsens ordförande som går ut och tar konsten, den fria konsten i försvar. Och på samma sätt är det ju också så att det är bara, eller en stark demokrati behöver fri konst och kultur som ifrågasätter demokratins premisser, dess gränser, hur den utvecklas. Så, men det är viktigt att komma ihåg, för det här har jag pratat mycket om. Ibland så säger en del till mig, jaha, men nu ska ni alltså styra konsten. Konst som inte är fri är meningslös. Det är liksom, det är kärnan. Konst som inte är fri är meningslös. Och då kan man ju exemplifiera det med ytterligheter. Jag var i Ukraina för några veckor sedan. Det pågår ju, det är ju krig i Ukraina. Det pågår fruktansvärda saker i delar av Ukraina, vilket påverkar hela det ukrainska samhället och inte minst Kiev där jag befann mig mest och runt omkring. Och jag träffade poeter, konstnärer, författare, journalister, bloggare, parlamentariker, alltså mängder med människor. Och Ukrainas historia är ju en blodig historia, men också en historia av som vittnar om människors kamp och inre drift kring frihet och att få vara fri. Men också konsten har ju påverkats mycket. Och där hade jag förmånen att vara på ett väldigt intressant museum. Ett till. Ja, men det här måste ni åka till Kiev. På Nationalmuseum. Jag var på flera. Ja, nu får jag rätta mig själv. Jag sa ju okay, att jag aldrig får här. Jag fick ju den här. Då var jag på en utställning ledd av en fantastisk intendent. Ni vet när de liksom går igång och bara drar med en. Och känner ni inte rysningar på låren? De bara börjar, nu ska du få vara med, kom här. Och det är ju en förmån. Jag är ju alltid den där som går runt med mikro, ni vet, så här, och lyssnar. Så här. Men nu i den här positionen jag är nu, då får jag, så här, jag kommer ju bli helt bortskämd på guidade turer. Så de, ja, i alla fall, kom nu. Nu ska du få se utställningen Hjältar. Förstår ni? Det är nu. Det är bara några veckor sedan. Just nu i Ukraina ska jag få ta del av en utställning som heter Hjältar. Det dödades människor på Majdan. Ni vet ju vad som har hänt där. Och då, förlåt, jag ska inte röra mig så mycket. Då kom jag in. Då har de lagt ut röda mattor ända från ute. Och det är så här pampigt hus. En här pampig byggnad. Är det röda mattor med tydliga märken efter, ni vet, trappstegen. Avslitna. Och jag ser när jag bara tittar in genom huvudporten att det är röda mattor överallt som går. Det är stora, det är, alltså dörrarna är ungefär som den här öppningen. Det är ett jättehus, en jättebyggnad. Och så går jag in och jag ser bara rakt in i museet. Och så här, jag är otålig samtidigt så vill jag ju höra allting. Men jag vill egentligen bara springa runt först och sen komma tillbaka och sen ta, jag vill ju vara där hela dagen. Jag kanske bara skulle få vara där några timmar. Då kommer vi in. Och säger hon, ja, välkommen in, du kan gå in själv, säger hon. Så tar jag de första stegen på den här röda mattan. Jag ser att det är vitt, vitt, vitt. Så tar jag två steg. Jag vet att utställningen heter Hjältar. Och så ser jag något otroligt stort på min vänstra sida. Något jättestort. Och jag vänder mig om. Och det är en stor vit marmorbyggnad. Kanske 3x2, eller marmorstaty. Kanske 3x2 meter av Stalin. Och ni vet, den känslan, det är ju så att man ryggar, hoppas jag många av oss gör. Alltså det var ju en otrolig, alltså det, med detsamma utsattes jag för så många intryck. Hjältar, en stor 3x2 meter Stalin. Så att jag bara oj, alltså jag kunde nästan inte ställa frågor till hon som ledde mig runt. Och då frågade jag henne, hur reagerar era besökare på det här och just nu? I det som händer i ett land. Hur reagerar de på den här utställningen som heter Hjältar? Och det första man kom in och slås av är vid sidan om också. En jättestalinstaty. Och då sa hon så här. Ja, det finns de. Jag har stått vid kassan. Förra veckan när jag stod där så var det en man som kom tillbaka och sa. Jag vill ha tillbaka mina pengar.
han har bara tagit två steg in. Och då sa hon, samtidigt så kom den andra man, jag betalar hans avgift också. Och sen så går man in i den här utställningen, då är det alltså deras historia, har de tagit upp sin historia, sitt kulturarv genom konsten. Och rum efter rum, allt heter hjältar, så är det från olika tidsepoker. Och de har ju gått igenom fruktansvärda epoker, det är inte bara, vi pratar inte bara om första och andra världskriget, utan ja, det är så mycket smärta, men också mycket kamp i detta. I ett rum jag kom in i, så är det, förlåt jag stör alltihopa, men det här är så fantastiskt, måste jag berätta det. I ett rum jag kom in i, så är det massa olika konst, det är ibland, för det är massa olika konstformer blandat. Och i det här rummet är det massa olika, och ibland följer det tidsepoker, och här var det helt blandat. Och det var abstrakt, det var allt möjligt. Så jag gick runt oss och jag hade den här fantastiska kvinnan med mig som hela tiden kunde guida mig när jag hade frågor. Så jag sa, vad är egentligen den röda tråden här? Det är ju från olika tids på här. Vad är det? Jag kan inte se den röda. Vad är det för något? Hon bara, och det var ett rum kanske den här storleken. Alla här inne, alla konstnärer bakom dessa verk har mördats. Jag bara, varför det? Enemy of the state. Och så visade hon mig, så gick hon fram till en liten tavla av ett barn på en äng. Så vi vände hon på det, så visade hon koden. Hon bara, det här och då var det från Sovjet, och var de under den här tidspunkten numrerade som enemy of the state. Och det här var vad de tyska soldaterna numrerade som enemy of the state. Sen visade hon mig ett annat nummer, men titta här borta. Nej, så var vi ett annat nummer, titta på den här. Vet du vad det här är för kod? Jag bara, nej, vad är det här för kod? Detta är den koden som de som jobbade på museerna satte för att lura förtryckarna att det här var meningslös konst. Så de har hittat ju i arkiv mängder med fantastiska konstverk som de medvetna museiarbetare, de som jobbar på museerna, sa så här, nej men det där är helt meningslöst, det ser du där 0001, det betyder ingenting. Men så visste de att om vi skriver det på många, så de räddade på det sättet, va? Va? Hör ni? Nej, men det var så spännande. Åk till Kiev. Jag vet inte om den här utställningen pågår fortfarande. Men... Vi åker till Kiev, vi lovar. Men jag tänker du är inne på ett jätteviktigt spår här nu, skulle jag säga. Och det handlar ju om också historieskrivning och museernas roll i en demokrati. Hur tänker du på museernas särskilda roll när det gäller att berätta historia? Ja. Vems historia? Nej, och det här nu öppnar ni Pandoras ask på riktigt. Ni kanske trodde. Nej, men så här är det. En av de saker, även om jag vill jobba som politiker och som statsråd väldigt länge, så gör vi ju en mandatstrategi. Och det var ju väldigt häftigt, både från partiet men också när vi då tog över departementet, satt vi oss, vad är det vi ska ha förändrat under de här närmsta 4 åren? Vad ska vi ha gjort? Och en av de sakerna som vi hade med oss, det handlade ju om kulturarvet. Alltså frågan kring kulturarvet, och det är en jätterubrik. Och där spelar ju inte minst museerna en jätteroll. Därför att vi ser ju att vår kulturarv är ju inte bara, vilket många när jag diskuterar och debatterar med människor som inte ännu har min eld. Jag är bra på att smitta. Ja, men som inte så här, men kulturarv, vad är det? Så här, är det massa föremål som ligger på museet? Och varför är det så intressant med museerna och sådär? Museerna har ju en oerhört stor och viktig roll att berätta om vilka vi är och var, alltså vilka är vi och varifrån kommer vi. Och det är ingen, ni hör, det är ju ingen enkel sak. Så det är ju en sak. Men det att sen också, och det är också museernas roll som jag vill förstärka under mandatperioden. Det handlar ju också om att genom det uppdraget, var kommer vi ifrån, vilka är vi, också sätta det i ett sammanhang, vad betyder det för oss nu? Och det som gjorde oss till de vi är, till de föreställningar vi har kring vad som är mänskligt eller till de andra, sätta det i ett sammanhang idag. Det är ett otroligt viktigt uppdrag som man kan säga att museerna har idag, men som jag ämnar förstärka. Men i det sammanhanget så ser vi också den här polariseringen. Du har ju nämnt det flera gånger själv, och vi känner ju själva hur debatten polariseras kring de frågor vi vill berätta. Ja. Och det kan också upplevas svårt många gånger att navigera, för informationen är ju så, flödet är ju så enormt. Mm. Hur ser du på museernas roll i den kontexten? Ja, och det är väldigt bra att du tog upp det, för det är ju en grannlaga uppgift. Och där finns ju ni. Alltså jag träffar ju min statssekreterare och hela politiska staben och alla tjänster. Vi träffar ju er som har otroligt mycket kunskap om era skatter, om era material, det ni har.
i både det som syns men också det som finns som vi inte har kunnat synliggöra, som finns i arkiv och magasin och så. Ni har ju också kunskapen. Ni har ju enorma kunskaper som inte alltid kan eller har kanaliserats av olika anledningar. Så vi tror ju att den uppgiften att kunna sortera, alltså den kompetensen att kunna den tror vi dels finns hos Sveriges museum. Den finns, men den kanske behöver förstärkas på vissa håll och då får vi arbeta för att förstärka den. Men det är precis som du säger, och det är därför det här Kiev-exemplet här med hjältar, vem äger historiebeskrivningen och hur ägs den? Att vi vågar problematisera kring den. Jag kom nyss från ett museum eller en diskussion, eller nyss någon gång idag tidigare, så var jag i en debatt om ja, vad var den om? Den handlade om främlingsfientlighet och just det, och om det demokratiska underskottet. Och då talade vi också om Sveriges rasbiologiska historia. Hur mycket äger vi den? Hur mycket äger dagens unga den? Och hur har den påverkat vår syn på de andra idag? Sannolikt mycket. Men har vi jobbat med den tillräckligt mycket? Har vi liksom, kan vi den? Har vi gjort upp med den? Och på vilket sätt kan den påverka det samhälle och vad vi gör och hur vi bemöter varandra idag? Det där är ju en jätteuppgift. Och då kanske en del tror som inte är så insatta i vår värld. Jaha, det där är väl en uppgift för någon demokratimyndighet. Och jag säger att ja, och de demokratimyndigheterna, det är ni. Det är ju en av museernas uppgift, men det behöver förstärkas. Och hur gör man då detta? Eller kanske jag går i förväg. Nej, men, sure. Men så här är det ju då. Det var mycket, mycket länge sedan, om någonsin, det lades fram en kulturarvsproposition till Sveriges riksdag. Och man kan säga mycket om det parlamentariska läget, men det är någonting, och det kanske är vi statsvetare som går igång på det, men jag tycker också att det är stort och viktigt att Sveriges riksdag har ett väldigt stort ansvar i det parlamentariska läge vi har. Så jag ser fram emot att under mandatperioden lägga fram en kulturarvsproposition i Sveriges riksdag om vad vi vill med kulturarvet. För varför? Det är ju ett otroligt viktigt politikområde. Hur skyddar vi kulturarvet från historieförfalskning? Hur stärker vi? Hur gör vi det här grunddokumentet som ska förstärka den politiken vi utför att faktiskt våga visa sanningen och också fylla dem som ska göra det? Ni, med den styrkan och att ni besitter den kompetensen att kunna ta i de allra, allra svåraste frågorna. Alltså det är en viktig, att det inte har lagts fram en kulturarvsproposition för Sveriges riksdag tycker jag är ett underbetyg, att vi inte haft det tidigare. Det behövs, och klockan är 11:55, vi behöver det nu. Det här, vi tycker det är oerhört spännande. Och när du nämner det här, så, för det här är ju frågor som, precis som du säger, som bränner. Mm. Och våra medlemmar och museerna runt om i landet känner ju att man kan stå mitt i det korsdraget tillvis. Och då kommer ju de här riktigt tuffa frågorna kring hot, kring att människor blir utlämnade för att våga stå upp för demokratin. Och på vilket sätt känner du att du och ditt departement kan stödja museerna så man tar sin demokratiska roll på allvar? Ja. Och det gör vi ju, men kunna ta ansvar och kunna. Nej, men jag vet att ni tar det på allvar. Det här är ju det är många som är svåra frågor, men det här hänger ihop med det jag sa om kring kultur och demokrati. Alltså att det faktum att museipersonal hotas på grund av vad de visar. Att saker och ting förstörs, eller att man skriver saker på väg. Alltså, förstår ni, det är ju sånt jag blir så ledsen varenda gång jag talar om detta. Att vår demokrati, alltså, att vi inte mäktar med det. Att det finns människor som känner sig så oerhört kränkta av någonting som en utställning. Att man hotar och vill förstöra. Så här behövs ju verkligen politik, kunskap, olika åtgärder. Det finns ju rent om, jag har pratat en hel del med Ygeman, alltså statsrådet Ygeman, inrikesministern, kring det här som ansvarar för polisen. För det är ju, alltså, brott hanteras ju på sitt sätt, men det finns ju ett förebyggande arbete som är oerhört viktigt. Alltså att man som museipersonal och som demokratins fanbärare känner att man är trygg på sin arbetsplats, att man vågar ta beslut kring utställningar som man kanske vet kan vara kontroversiella. Och man kan inte veta i förväg vad det är som är kontroversiellt. För vem? Vi lever ju i ett samhälle också med väldigt många olika människor. Och det kan vara någonting som visas, kanske bara en liten
eller ni vet, det kan vara någonting som väcker någonting väldigt, väldigt starkt hos någon annan. Så det handlar ju både om att stärka museerna och med olika, både inre och yttre skydd och stärkelse. Men det handlar ju också om att skapa en debatt i samhället där människor måste acceptera och hacka i sig att vi lever i ett land med fri konst. Att vår demokrati ska kunna bära det och att man får vara arg. Och man får uttrycka sina åsikter i debattartiklar, men vi får inte hota i vårt land. Alltså det finns så där, och den debatten måste vi också ta. Och därför blir jag så glad när det finns kommunstyrelseföreträdare eller kommunstyrelseordförande som faktiskt går ut och tar debatten och möter de arga eller den arga kommuninvånare som då vill ta bort konstverket på torget till exempel. Så här kommer det konkreta åtgärder från dig också i ditt jobb, att du kommer att lägga förslag som stärker de här delarna. Vi jobbar redan nu med för att identifiera med att se att vad är det vi behöver göra för att säkerställa att den fria konsten kan fortsätta att verka och kanske till och med få ännu mer utrymme. Mm. Jag tänker att det handlar ju också, den fria konsten tror jag kanske är en mer, ska man säga, normaliserad debatt kring. Men vi tittar ju också på den historieskrivning som vi visar i Sverige. Och där är ju yttrandefriheten kanske inte lika vanlig i diskussionen som det är när vi pratar om den fria konsten. Och här kan ju vi också se att det finns en väldig upprördhet i vissa delar av den politiska världen just nu kring att vi vill berätta en mångfacetterad berättelse där vi visar och försöker representera det samhälle som Sverige är idag. Hur ser du på den rollen och speglingen av det samhället och hur ni kan stärka museerna i det arbetet? Nej, men dels kan vi ju stärka berätta om, det finns ju skrivelser kring det och vi kan förtydliga dem. Vi har ju våra instruktioner och regleringsbrev, så på det sättet, men det är ju kanske det enkla sättet, för det är ord, men att så att museerna alltid ska kunna säga vi har det här uppdraget, och så får ju kritiken så fall riktas mot mig som ger regleringsbreven till de uppdrag man har. Men sen, och sen då så jobbar ju också då polisen till exempel med nyligen inrättade hatbrottsenheter för att på ett bättre sätt kunna identifiera vad som faktiskt är. För jag har ju träffat museipersonal som inte har polisanmält därför att man har normaliserat att en människa kan bli så upprörd att de uttrycker hot. Men det ska ju polisanmälas. För om vi inte polisanmäler, då underminerar vi hela systemet. Då blir det ju okej, och det är absolut inte okej. Men sen måste vi också på ett tydligare sätt lyfta både den här debatten, den som vi, nu är vi kanske många redan frälsta här. Jag behöver ju också debattera den här frågan, och det är bättre att jag tar den diskussionen med de krafter i samhället som inte vill att vi ska berätta om vår historia. Och sen tror jag också att det är en ständig... Jag tror ju på konflikt, vill jag på att säga, men jag vet att det är ett väldigt laddat ord. Men jag tror ju på att åsikter ska mötas. Jag vill ha en mångfald av åsikter och tankar. Jag vill ha demokratiska diskussioner. Det är därför jag älskar Almedalen, att man får stå och tjafsa. Det vore ju fruktansvärt om alla här var miljöpartister. Vad skulle vi då göra? Partistyrelsen, det är okej att jag säger det. Men det vore ju tråkigt. För det är ju viktigt, det som är demokrati, att vi är olika, men att vi ändå ska kunna mötas på en gemensam värdegrund. Det är ju det som är det stora. Och det blir ju svårt först när det är människor som inte accepterar den grundläggande värdegrunden. Alla människors lika värde. Det är ju den vi står på. Så jag tror att de här diskussionerna, men det behöver vi också stärka upp. Och vi får väl se vad vi... Nu pågår det en museiutredning som just ska titta just på detta. Den kommer jag få mig till dels i oktober. Jag har så många utredningar som jag får lägga in. Det kommer ju bli väldigt spännande. Jag ser fram emot den. För den blir ett underlag som vi sen sänder ut på remiss och får in massa åsikter och tankar om. Och sen när vi får remissvaren så paketerar vi den och som en del av den här kulturarvspropositionen också. Så att jag tror att vi kommer nog se att vi behöver en hel del verktyg, olika forum och sätt att stärka museernas roll. För det är också en liten ny roll. Det finns också de som kanske inte är odemokratiska men som tycker att museer mest ska visa gamla saker utan egentligen någon förklaring. Alltså de är många. Många fler än vad man tror. De finns liksom från höger till vänster. Jag bråkar jättemycket med dem. Hela tiden, mer eller mindre. Som inte så, varför lägger du? För dem kommer det jobbiga bli när jag säger, kolla här, museerna, demokratibärare. Mm.
de här rundan, så att det är här det händer. Och jag har ju varit på många, inga nämnd, ingen glöm, alltså svenska museum, de har just de här diskussionerna i salarna, där man verkligen har en debatt kring det här lilla föremålet. Vad står det för egentligen och vad hände, och gör det till en stor fråga om alla människors lika värde eller vår demokrati, eller hur ska vårt samhälle utvecklas och inte. Vi har ju diskuterat de här frågorna om mångfald utifrån diskrimineringsgrunderna till exempel i våran bransch under lång tid faktiskt. Ändå så har det nu kommit flera rapporter sista tiden som visar att vi har inte lyckats så bra. Nej. Vi får inte riktigt den effekt, även om vi pratar mycket som du säger, det i ordet. Vi är medvetna, vi ska representera samhället. Vad kan du göra för att se till att museerna kan få en skjuts i en sån förändring? Nej, och jag... Mycket, hoppas jag. Och det vill jag verkligen också bli bedömd utifrån om 3 år när vi går till val igen. Jag ser det som ett stort ansvar att jag ser till att vi går från ord till handling. Och jag vet, det beror inte på ovilja. Alltså, det är inte så att det finns liksom mörka krafter inne till museerna och säger vi vill inte det här. Utan det handlar om att man inte har lagt tillräckligt kraft från politiskt håll bakom i uppdragen. Alltså vill man som kan man. Det kan låta som en checkfras, men oj, den har jag praktiserat i mitt långa liv. Ja, men vill man så kan. Det handlar om hur mycket kraft man lägger bakom. Så jag vill, alltså, jag säger det här nu. Ni kommer tycka att jag kommer vara jobbig. Alltså, jag vill man så kan. Ja, men det är också vad jag vill, att ni ska komma tillbaka till mig. Alltså, hur, nästa gång man mäter detta nu som vi har sett i olika rapporter, att det inte har fallit ut så väl som man skulle önska. Det är en av de frågorna, ja, med HBT. Det finns, alltså, i många olika frågor. Jag vill ju att om 3 år att man ska kunna se skillnad redan då. 3 år är ganska snabbt. Men för mig är det en oerhört viktig fråga. Det är alltså ett som jag sa. Och det här lägger under den här kulturarvspolitiken. Det är ett av mina mandatstrategiska stora mål. Så att jag ska lägga kraft bakom orden. Men när du säger att du ska vara jobbig, ska vi tolka det som att det blir hårdare styrning på de här frågorna? Eller ja. Eller... Nej. Ni ska tolka det som att det jag säger, alltså det som redan finns mycket, men att kring liksom museernas roll, att jag kommer vara jobbig i den mån att jag ska skapa verktyg för att museerna kan leva upp till det. Förstår ni? Att det ska bli tydligare. Och hur exakt de kommer se ut, det kan jag inte säga nu. Jag väntar ju, museiutredningen blir ju viktig, för den tittar ju delvis på de här frågorna. Så jag vill inte förekomma den eller föregripa de förslag som kommer vara där i. Men... Jag kommer lägga kraft bakom de vackra orden. På samma tema kring mångfald och vilka vi når, så tittar vi. Jag drog några siffror inledningsvis på hur många vi når och hur brett vi tycker. Men vi känner ju ändå en frustration att vi kanske kunde nå bredare. Ja. Och det här är ju en ständig diskussion. Hur breddar vi vår publik? Hur når vi dit? Och när du pratar styrning och ställer krav på oss, vilket jag tycker är bra. Hur tänker du när jag nämner de delarna, alltså hur vi breddar publiken? Nej, men det är ju ett också, igen, återigen är det ju ett befintligt uppdrag. Det finns ju där. Alltså, och så är det ju många politikområden. När jag pratar med mina ministerkollegor så är det ju samma sak inom varenda politikområde. Alltså orden finns ju där. Det där vi vill uppnå, det där som vi har lyckats formulera i skrift, det finns ju där. Men sen att det faktiskt också ska bli så, det är ju en helt annan femma. Och när det gäller att nå fler och andra grupper så finns det ju där. Det ligger ju i uppdraget. Det finns ju där. Men vi måste ju då jobba med er eller säkerställa att ni får de verktyg ni behöver för att kunna göra det. Och återigen, det är inte ovilja. Alltså det är inte så här bara vi vill inte. Men det handlar ju om allt ifrån kompetensutveckling i vissa fall till kanske helt nya kompetenser. Då. Alltså, utvecklarna som finns, det kanske också nya kompetenser som ska in. Det kanske också mer samarbete med andra myndigheter, inte minst. För det har vi ju sett när myndigheter, kanske också inom alltså, kulturpolitiska området kanske man tror är lite likt. Men det är ju så väldigt vitt och sträcker sig över så många olika discipliner. Och vi har ju sett de gånger när man samarbetar mellan olika discipliner, vilket utfall det blir. Så att det finns många verktyg att ta till för att just få till det här att nå flera. Och en viktig sak. Det finns ju också exempel på hur man bjuder in. Nu vet jag inte om ni tänkte ställa frågan kring fri entré. Men den kommer. Den kommer. För att en sak är ju, för den fanns ju med i den budgeten som inte gick igenom. Men snart har vi en ny budget och det är ju en del av diskussionerna nu också. För att fri
det som var då, den diskussionen jag var mycket i då i höstas när det här var ett förslag som vi trodde skulle gå igenom, då handlade det om, ja, men räcker det med fri entré bara för att det blir gratis? Gör det då att alla plötsligt kommer springa på museum? Nej, sa jag då. Det gör det definitivt inte. Det är en tröskel. Men trösklarna, och tröskel är ett lite trist ord, lockelserna för de som aldrig har varit på ett museum, kanske, eller kanske inte har varit på museum på länge, kanske sista, jag träffar ju människor som inte har varit på museum sedan de tvingades dit i skolan. Ja. Och när jag berättar hur museum är nu, vilka samtal man har där, vad som händer och alla med tekniken, jag menar, vet, eller hur man går in i en ubåt, eller, ja, men det finns så mycket, alltså man kan, det finns ju hur mycket som helst att berätta om, då väcker det ju också bara, jaha, är det så? Alltså att museumerna är ju också platser för underhållning och tillfredsställelse och vidgar perspektiv och fördjupning och stor sorg. Alltså det är ju, museerna är ju verkligen arenor för livet. Och för att få människor att förstå det, att få smak på det, det räcker inte bara med att göra det gratis. Det finns mycket som är gratis som är gott, men som är gratis som inte görs. Utan vi behöver också använda olika metoder för att ge människor smak på det. Och då tror jag att och vi vet ju att det väcker, det har vi också sett i tidigare studier, att får man smak på någonting, en positiv upplevelse ger mer smak. Så det är ju en viktig sak. Men om vi bara liksom, just kring fri entrén, kommer vi att se någonting i höstens budget kring det? Ja, nu föregriper vi inte budgetförhandlingarna. Nej. För de pågår. De inleddes, det vet jag inte om alla känner till, men så här ser det så här. Det är inte statsvetenskapligt, men det politiska året är ju att vi redan i januari börjar vi med förhandlingarna. Eller januari, februari, med förhandlingar för budgetåret 2016. Och det är ju ingen enkel sak. Nej. Det är tufft. Det är oerhört tufft. Och jag är ändå van vid tuffa situationer. Men här lär jag mig grejer alltså. Det är oerhört tuff och... inte minst för att vi lever, alltså här är det, regeringen står alltid bakom alla beslut. Jag kommer aldrig kunna säga att det där var ett dåligt beslut, utan jag är med och tar det. Och det är ju en viktig, det är precis som när styrelsen, jag har alltid tyckt om föreningarna, styrelsen är enhällig. Och så är regeringen enhällig. Det här med, får jag reservera mig, hur många föreningar har man suttit i? Ja, alltså, eller är det ingen som skrattar åt det? Nej, jag har inte varit med om det. Jag är så trött för jag reserverar mig. Jag har en reservation. Och bara, oh, bring it on. Jag tycker om så. Och så är regeringen. Vi är enhälliga. Här finns inga reservationer. Det är en utmaning. Det förstår ni, va? Ja. Och som miljöpartist. Och så här. Det är en jätteutmaning. Men också en nyttig läxa. För det är så det är att ta ansvar. Skulle vi ha en massa statsråd som höll på att reservera sig hela tiden, då hade inte det här landet gått framåt ever, kan jag säga. Inte under förra regeringen heller. Utan det är viktigt, man är en enhällig regering. Och då är det också så när vi tar beslut kring budgeten. Den är också enhällig, alltså det som vi lämnar över till riksdagen. Och då är det ju så att när arbetsmarknadsministern berättar om hur arbetslöshetssiffrorna ser ut. Eller när vi får de nya sjukskrivningssiffrorna. Alltså det är lätt att sitta och vara kaxig och hela tiden slåss för kulturpolitiken och en större budget. Men jag måste alltid sätta det i ett sammanhang av att ett helt land ska regeras och en hel politik ska igenom. Det betyder ju inte att jag gör allt för att få finansministern som ju är en oerhört kompetent kvinna. Och när jag möter henne så försöker jag att vara lite cool innan jag överfaller. För att hon är ju rätt trött på att ha oss 24 statsråd, eller 23 då, som överfaller henne hela tiden med olika saker. Men det är ju, jag försöker ju också argumentera för att ha många tjänstemän som argumenterar för att kulturpolitik är så mycket mer än en finansiering av våra institutioner. Kulturpolitik handlar om att ge människor sammanhang. Berätta om historia. Kulturpolitik är en av grunderna till att få vårt land som är mer segregerat än någonsin. Eller på väldigt, väldigt länge. Som är mer polariserat än på väldigt, väldigt länge. Kulturen har ju en sån otroligt stor roll här. Att berätta om vilka vi är och vad som har skett tidigare och på vilka olika sätt vi har prövat för att gå framåt. Här kan ju kulturpolitiken verkligen göra skillnad. Så jag, och det är ju där jag ligger på nätterna och bara tänker, kommer på nya argument,
argument och hur jag vill smsa Magdalena hela tiden. Hon orkar inte det. Nej, jag bara för, så, här, så att det är ju, det, så att det är liksom en kamp på många, och jag är inte så här intensiv hela tiden med henne. Jag har verkligen så här otroligt duktiga ekonomer som liksom lägger fram och argumenterar. Men det är ju att liksom kämpa för kulturen och kulturpolitiken och ett större också finansiellt, för det handlar också om pengar för att vi ska kunna göra allt det där vi vet att vi kan. Det är liksom kanske min största kamp. Och den är största kampen jag har varit med om. Jag har slagits hela mitt liv. Så att, ja. Men jag tänker rent konkret, om vi bara avslutar den här fri-entré-frågan. Ja, var det den vi var på? Vad var frågan? Är jag det bästa det varit med om? Nej. Vi bara, nej gud, där stod vi på eftermiddagen. Vi tänkte så här, nu har vi så här gjort upp frågor och så. Jag bara, och jag förstör. Nej, du är jättebra. Det här är väldigt roligt att ha en kulturminister som har energin i frågorna. Så det är vi väldigt glada för. Vad var frågan? Fri entré-reformen. Ja. Om den kommer tillbaka. Nej, nu kommer följdfrågan. Ja. Vi har förstått att den ingår i budget. Nej, ja, vi diskuterar det. Jag kan inte säga något mer så. En fördjupning bara där. Är fri entré på de statliga institutionerna verkligen lösningen på breddad publik? Jag tänker även ur hela landet perspektiv. Nej. Nej, bra. Då. Det är inte lösningen. Det är ett verktyg och ett viktigt verktyg. För politik är ju dels, alltså politik är väldigt mycket, men politik är ju att göra förändringar som skapar den stora samhällsförändring vi vill se. Politik är också kommunikation. Politik är också att berätta allt det här är vårt. Det här är våra skatter. Och det ligger så mycket kommunikation och politisk kommunikation att kunna visa det. Det här är gratis, här kan alla gå och kunna berätta det för alla barn som växer upp. Dit kan ni alltid gå. Det är en öppen dörr, men det är inte lösningen. Det krävs mer. Jag tänker, du pratade om just när ni diskuterar arbetsmarknad och jobbpolitiken och utmaningarna. För här pratar vi också om risk för polarisering, om ett samhälle som går isär och utanförskap. Ett litet medskick, tips. Jag har ingen penna. Men jag, nej, men jag kan skicka, skriva. Felix skriver. Museerna är ju en arena som man kan använda i ett arbetsmarknadspolitiskt hänseende också. Det finns ju exempel över tid. Access var ett projekt som fanns för några år sedan som faktiskt gjorde möjligt för väldigt många människor att komma in på arbetsmarknaden igen. Mm. Och som vi återfinner nu som anställda hos många av våra medlemsmuseer exempelvis. Och där kan man också börja fundera ur ett mångfaldsperspektiv. Ja, och det vi funderar. Alltså, det finns både lyckade och mindre lyckade exempel. Ska ingen nämnd, ingen glömd. Men vi tittar ju på de lyckade förstås och diskuterar dem för att se. För att just när det gäller arbetsmarknaden och arbetslösheten så är det ju en utmaning som inte enbart ligger på arbetsmarknadsminister Ylva Johansson, utan statsministern har varit väldigt tydligt och tittat åt oss alla stint i ögonen runt bordet. Att alltså Alice, vad gör du för att den ska sjunka? Vad gör du för att fler kommer i arbeten? Alltså, och så är varenda fråga. Så att jag vill visa statsministern och alla att också och gärna komma med bra förslag till det. Så det är ett bra tips. Ja, men jag tänker just när vi pratat om mångfald, vi pratar om att vi lyckas inte riktigt, att vi tror att den låga rörligheten också i våran bransch är en tröskel för att få in en breddad mångfald i medarbetargruppen till exempel, så skulle ju det här kunna vara ett sätt där ni faktiskt kan göra skillnad på alla kulturinstitutioner och alla museiinstitutioner. Ja, det är jättebra. Och det är inte bara en tröskel ur ett arbetsmarknadsperspektiv och mångfaldsfrågor, utan också när det gäller kompetensutveckling och rörelse, alltså karriärutväxling. Nej, alltså när man kan göra karriär. Det finns ett bra ord för det. Det är också en viktig sak att man kan utvecklas inom en bransch. Men då krävs det ju en rörlighet. Det är ännu en utmaning. Ja, du hade inget vatten innan, såg jag. Vill du ha det? Du kommer höra det. Ja, men jag såg. Det ser ut som jag håller på att svimma. Om vi byter ämne. Skolan och lärande. När vi pratar om att nå alla människor, så är ju skolan ett alldeles utmärkt arena där vi kan nå alla.
Och i och med att skolan och skolpolitiken, det var ju en av valrörelsens hetaste frågor, och fortfarande så är det ju någonting vi diskuterat intensivt. Här kan ju vi se att museerna ibland kanske nyttjas, men skulle kunna nyttjas mycket mer. Mm. Det finns rätt tuffa skrivningar ofta i läroplan och sånt som gör att och museerna anpassar sig till detta. Men det finns ju ett fält av lust och lek i det här också, mm. och att hitta det. Jag vet ju, det har ju, jag tror du har nämnt då, i sammanhang att ni försöker bygga en bro mellan ditt departement och utbildning. Ja. Det skulle vara spännande att höra lite om vad det kommer att innebära konkret. Ja, eller ja, det skulle jag också vilja veta. Men, men jag kan inte säga in i fram. Men så här är det. Dels vill jag säga, nu senast, vilket museum var jag på senast? Arktis var jag på förra veckan. Var det? För några dagar sedan, ja. Och just tog del av deras pedagogik och deras pedagoger och kring hur de arbetar med skolor på ett fantastiskt sätt. Bland annat hur de använder, vad heter det spelet med klossarna? Som Minecraft. Och så här, hur de jobbar med för att förstå hur, och inte bara så här, alltså hur man kan bygga, men också hur vi bygger samhällen och hållbara samhällen och människans roll i detta. Så där. Det är ju som, precis som ni säger. Och vi är många av våra museum är väldigt bra på detta. Och har väldigt, väldigt bra pedagoger. Och som också anpassar då det utbudet man har till hur det ser ut i läroplaner och hur de olika årsgrupperna liksom jobbar med det här. Så men det finns fortfarande förstås mycket som kan utvecklas. Men vi tror ju att det finns än mer att hämta. Huvudtaget är vi ju väldigt bra i Sverige på när det gäller våra stuprör. Alltså så här, och där är vi perfekta i de här, eller inte perfekta, men det är väldigt mycket som är bra i det vi gör. Men när det sen handlar om att böja till de här stuprören och få liksom flöden mellan dem, då är vi inte lika snabba kan man säga, milt uttryckt. Jag försvarar ju vårt system, men här finns mycket att göra för en samhällsingenjör. Att få till de här flödena, att vi ser att men de där borde ju kunna samarbeta med dem och tänk vad det skulle bli snurr på det här. Och de pedagogerna kan det och det här kan lärarna och så. Och när vi då i förhandlingarna inför regeringsbildandet så var vi ju då väldigt måna om partistyrelsen att få utbildningsdepartementet och kulturdepartementet. Därför att det är också så ju att vi har sett att här finns ju befruktningar. Och det ser ju hela regeringen, men det är också något som Miljöpartiet har arbetat väldigt mycket med. Alltså mer kultur i skolan. Och det är inte bara i skolan som en ram utan till alla barn och unga. Vi tror ju att mer kultur, en kulturell botten, en kulturell bildning som jag också ofta får debattera för en del tycker att det låter väldigt elitistiskt och det är ju tvärtom. En kulturell bildning ska ju alla barn se möjlighet till för att kunna ta sig an livet och världen och kunna bli till människa med allt vad det innebär. Så den här kulturella bildningen ser vi ju som ett uppdrag som vi nu har möjlighet till. Därför har vi för första gången då bildat en interdepartemental grupp. Mellan, och det här kan ju låta som det här är inte kärnfysik, men det har inte gjorts tidigare. Så nu har då utbildningsminister Gustav Fridolin och jag bildat en grupp med tjänstemän som jobbar just för att se de här och verkligen försöka hitta lågt hängande frukter och konkretisera hur får vi in mer kultur i utbildningssystemet, mer kultur i skolan för att börja bygga den kulturella bildningen. Det här är ett långsiktigt projekt, det kommer ta tid. När ser vi första avtrycket? Ja, det vill jag inte utlova. Vi kan också behöva mycket, men det kommer komma. Det kommer komma inom mandatperioden. Men för att bygga att kulturellt bilda ett folk, då behöver vi vinna många val framöver. Men också, jag behöver ju också. Jag samarbetar ju mycket med riksdagen och med kulturutskottet och talar mycket om det här, precis som jag gör inför er också med. Politiker från de andra riksdagspartierna och kulturell bildning, när man berättar vad man menar och hur vi måste få in mer kultur i skolan så är det ju många som ser att det är något som vi behöver och något vi bör kunna ge alla våra barn och unga. Jag kan inte låta bli att ställa frågan då. Vad menar du när du säger kulturell bildning? Ja, den är bra. Ja. För det är ju det var jättebra att du frågade. För det är en av de frågorna som verkligen också behöver diskuteras och definieras. Men i grunden handlar det om. Jag vill svara på frågan med att säga att kulturell bildning, att veta och kunna och känna sin kultur, att olika konstnärliga uttryck, att ha fått pröva på, men att också kanske ha en grund i vad vi tillsammans
och också då i riksdagstillsammans, man kommer fram till att det här ska alla barn få med sig in i livet. Inte som en frivillighet för de som har föräldrar som har pengar eller resurser eller har bestämt sig för att mina barn ska få en kulturell bildning, utan också något som vi bereder för dem i, när vi bildar dem till gagn för dem själva och för vårt land. Det kan ju låta lite, så här, lite statsvetenskapligt, social, ingenjörsmässigt, men så är det ju. Vi bygger människor, vi bygger ett land. Och vi bygger en syn på andra människor och på oss själva. Så mer än så vill jag inte definiera det. Så tror jag säkert att man kan liksom bryta ner det till hårdare. För vi pratar inte om mainstreaming och kanon. Och jag vet att det är det som många då vill ta det till. Jag ska inte säga, då ska jag svara privat. Och nu kommer ni sitta någon rättschef här. Du är aldrig privat, Alice. Det var när jag frågade statsministern om när man får semester och han såg väldigt... Jag sa jättesnabbt, jag bara skojar, sa jag. Han bara, bra att du bara skojade. Men jag har 2 veckor där jag får vara fler än 2 timmar från Stockholm. Så det är bara. Men frågan... Så här är det då. Nej, men så här med kanon och så. Jag svarar genom att ge ett exempel. Jag blev, när jag växte upp, min pappa kommer från Gambia i Västra Afrika. Min mamma är från Håda i Småland. Och jag är uppvuxen där. Jag föddes i Malmö med uppvuxen i Småland. Mina föräldrar såg det som viktigt att jag blev kulturellt bildad. Det betyder att jag fick läsa Strindberg och Selma Lagerlöf som väldigt ung. Kanske för ung. Vi lyssnade också mycket på både svensk musik och klassisk musik. De satte mig i kulturskola och jag tog privata piano, gitarr, klarinett och sådär. Jag är totalt musikaliskt obegåvad. Men jag fick lära mig ett språk. Jag kan idag fortfarande läsa noter, vilket ju har betytt, alltså det är ju en jättehäftig känsla. Jag har en känsla för, och jag har lärt mig förstå mig själv, och det har också öppnat dörrar så att jag kan ta mig an annan kunskap, har jag märkt, för att jag utsattes för många intryck och känslostormar. Med det sagt så tror jag inte att, jag vill inte säga att kanon är fel, men det beror på också hur man definierar kanon. Men jag tror att och det här ska ju pedagoger och självklart utbildningsministern, jag tror att när vi talar om kulturell bildning så handlar det mycket mer om att utgå från barns lust och många olika uttryck än just tvinga på August Strindberg, läs högt utan till del av röda rummet liksom. Även om den är väldigt spännande, jag kan rekommendera dem. Det har vi kanske många lätt. Ja. Pratar vi kanske om en kulturell medvetenhet? Möjlighet till att veta vad man kan ta del av? Vad man kan fördjupa sig ytterligare. Ja. Men det är den. Och den är, om man åker också, jag har haft förmån att resa mycket i andra länder. I Ukraina till exempel talar jag mycket, eller inte mycket, men jag talar en del med pedagoger kring det här, kulturell bildning. Och det är ju intressant på hur det kan skilja sig åt i andra länder kring vad man får med sig per automatik. När jag pratar med ryska konstnärer så är det ett fantastiskt kulturland. Man kan säga mycket om Ryssland, men oj, vilka skatter som finns och som har kommit genom historien. Från den. Alltså det är ju fantastiskt. Men också då vilken medvetenhet som människor i gemen har kring konsten, kulturen och dess roll och plats i samhället här idag. Även det som hände för länge sedan. Ja. Jag tänker, om vi stannar... Frankrike är ett annat exempel. England. Nej, men när man pratar med den franska kulturministern, oj. Tänk att vara kulturminister i Frankrike. Det är fantastiskt i Sverige, men oj. Nej, men liksom, hur de, liksom, den här stoltheten också, va? Jag är så otroligt stolt för det jag fick med mig som barn och för den svenska kulturen och konsten. Och talar mycket om det i olika sammanhang. Men när jag sitter bredvid Fleur Pellerin, den franska kulturministern, och hon bara öppnar upp och börjar prata om den franska. Den här stoltheten om en sån... alltså med den där emfasen hon berättar vad alla får med sig per automatik, oavsett om ens förälder är fattig eller rik eller var man kommer i Frankrike, så är det ju en, då blir man ju också imponerad på vilket sätt man kan lyfta fram kulturens roll som en viktig del av hur vi bygger människor. Avslutningsvis, vi börjar närma oss slutet. Har det redan, när det har gått en timme, har ni, hur mycket har ni hunnit? Nej då, snart livet av alltihopa. Jag var bra. Lås dörrarna! Nu händer det, kuppen på museet. Hon blev plötsligt helt skogstokig och allting bara stängdes ner. Ni kom aldrig med ut härifrån. Hur känns det? Känns det obehagligt? Det här kanske är ett jättesocialt experiment. Ja. Vi började med, här är vi säkert från höger till vänster. Vad ska vi bilda för samhälle? Ja. Ja, vad gör vi med varandra?
Ja, förlåt. Ja. Ja. Det är inte lätt. Näst sista frågan, inte sista frågan, men näst sista frågan. Vi pratade om skola. Vi vet att tillgängligheten till museerna från skolans sida också delvis har att göra med geografisk tillgänglighet, möjlighet att resa, att det är en tröskel. Och det leder oss då in på frågan om digitaliseringen. Aha. Och Digisams framtid då? Digisams framtid är en del, men jag tänker om vi lyfter blicken lite och tänker digitaliseringsfrågan inom museerna som helhet. Mm. Det här är en jätteviktig fråga. Det är en extremt resursslukande fråga för många. Vad tänker du göra för att hjälpa museerna att få kulturarvet digitaliserat? Det är ju en fråga som jag verkligen ser fram emot, hur museiutredningen, vilka förslag de ger där. Så jag vill inte förekomma den. Den är viktig och vi har en fantastisk utredare som leder det arbetet. Men det är precis som du säger en fråga som visst den slukar resurser. Samtidigt är den möjligheternas fråga. Om man åker, både här hemma finns det många goda exempel också ute i Europa och i världen som på så tydligt sätt visar vilka möjligheter digitaliseringen har för museernas uppdrag. Så att på något sätt, om vi tar det på allvar, om det ni hör nu, det som jag säger, att vi sätter museerna i centrum för demokratin och för utveckling och för att både få oss att förstå vilka vi är och vi kommer från, men också hur vi ska ta oss an vår samtid och kanske forma vår framtid. Då behöver vi också förstå att ja, vissa saker för att kunna nå det här, att vara där, det kostar pengar. Och då behöver vi balansera det och faktiskt ställas, och det faller till syvende och sist på mig och på regeringen. Vad ska vi göra? Hur mycket ska vi satsa på det? Hur viktigt är det? Och vad ska man inte göra? Vad kan man göra istället? Så det glädjer mig väldigt mycket att du ser att det kostar pengar. För det ser ju vi också som har miljontals form. Jag sitter ju med era siffror. Tack för det, säger jag. Okej, Alice. Timmen har nästan gått färdig. Ja. Det är fantastiskt. Men en liten sån där... Jag vill faktiskt gärna vara kvar här. Ja, men du får vara kvar. Jag ska, någon har bestämt att jag ska DJ-battla. Ja, ni skrattar, förstår ni vad det är? Jag såg. Om någon låser dörren och någon annan blir lite tokig så är det helt okej. För då kan jag ju skylla på att jag inte kom härifrån. Ja, men jag såg något klipp att det var all in liksom från din sida. Ja, jag brukar kaxa när jag är osäker. Okej. Ja. Det är dåligt sätt. Ja. Till sist, en liten framtidsspaning. Vad vill du se på framtidens museer? Vad saknar du nu då? Nu var det vad du hade... Vad här, tänk vad jag fick säga. Men jag sa, vad saknar jag? Ja, men, förlåt, har du ställt frågan? Nej, ja, men det var färdigt så. Mm. Vad saknar du? Vad vill du se om 50 år? Det är omöjlig fråga. Nej, men jag ser ju väldigt mycket fantastiskt. Men jag vill ju se... nu får jag ju drömma då. Ja. Mm. Och jag vill ju se än mer resurser. Jag vill ju se att museerna tar den här platsen. Att det blir så självklart också för våra barn och unga, men också för våra vuxna och äldre, att diskutera. Vet ni, igår på museet så hände det här. Och jag måste ta del av den debatten. Och att det är också i centrum lokalt för hur människor diskuterar, att det kretsar kring museet. Och att man... Att kommunföreträdare lyfter museets roll när man planerar för sin framtid och besöksnäring och alla andra näringar och politikområde. Där vill jag, 5 år, det vill jag se.